Claes Ingesson, det är dagen efter segern med 4-1 mot Hafnarfjörður. Hur går tankarna så här dagen efter kring den matchen? Jag är väldigt nöjd med resultatet. Tycker fortfarande vi bjuder för mycket på chanser åt dem. Hade vi haft lite otur så hade de gjort 2 igår och då är det inte så roligt. Så att, vi måste lära oss att kunna säkra upp när vi går fram med mycket folk. Tyvärr så glömmer vi bort oss och så kontrar de på oss och sen har de ett ribbskott i första tror jag. Som lika väl kan gå in då. Så att, väldigt nöjd med resultatet. Men vi har mycket att jobba på än. Vad sa du till killarna i halvtid där? För andra halvlek såg betydligt bättre ut än första. Nej, det var väl det vi sa innan matchen, att vi skulle spela enkelt och framförallt få tillslag på bollen. Vi kladdar för mycket i första, vi får lite fart på bollen och då blir de ju bra, för de sjunker ner och bara väntar på den här omställningen som de ville ha då. Och det fick de. Andra går vi ut och har 1 och 2 tillslag och då går det mycket för fort för dem och då hänger de inte med och då gör vi våra mål. 4-1 då inför returen, hur tänker man kring det då? Många kan tycka att ja, men nu är det klart, men alltså, det gäller ju inte att underskatta. Nej, och vi vet ju att de kommer ju förmodligen att kliva på oss, så det gäller att vi är smarta nu. Det kanske är så att vi ska krypa ner lite grann och sen kontra på dem istället. Och det har vi ju snabba killar, så att, det skulle ju passa oss ganska bra. Men innan returen då så är det dags för Åtvidaberg i Allsvenskan på söndag här på Borås Arena. Då. Hur ställer man om och tänker inför den matchen? Vi har ju sagt innan vi började det här året att vi skulle köra på alla fronter och det räknar jag med att killarna kan ställa upp om ganska lätt. Sen har vi ju alla fräscha i stort sett så att alla verkar vara i slag med. Så man kan sätta in lite folk som inte spelade i torsdags och sådär. Så att det känns som att vi är på gång, vi har tagit upp jakten på Malmö. Åtvidaberg då, det är ett lag som inte är helt enkelt att slå. Hur skulle du vilja beskriva deras sätt att spela fotboll? Det är lite grann som islänningarna gjorde mot oss. De går ner lite grann och så gärna vill kontra på en och där har de ju bra spelare. Nu är väl Santos avstängd som tur är, för han har väl varit den som har varit mest lysande för dem i år. Men det gäller att vi ser upp och det är som vanligt, alltså, det är 100% jobb som gäller. Löper man inte då blir det ingenting i fotboll, så enkelt är det. Allsvenskan i övrigt, det har ju tagit ett ganska rejält kliv uppåt där nu efter segern mot Norrköping och sådär. Hur mycket tänker ni på resultaten och sådär? Nej, vi har sagt att vi skulle inte titta så mycket på resultatet utan som alla tränare säger, vi tar en match i taget och det är förhoppningsvis ska ta oss dit vi vill. Vad krävs då av Elfsborg på söndag mot Åtvidaberg? Hur tänker du? Det krävs att vi är minst lika bra som vi gjorde mot islänningarna. Annars så blir det jobbigt.